Vi är nu på Elmia i Jönköping och det är dags för den årliga Custom Motor Show och årets tema är tv- och filmbilar. Ja, vi står nu hos George Barris, den legendariska bilbyggaren som står bakom många av filmvärldens bilar. Han ska nu berätta lite grann om några av byggena som är på plats här på mässan. Well, I was a young man that was starting a hobby in customizing cars, and the movie industry came to me in 1950, and the TV came to me in 1960 with the Dukes of Hazzard, the Knight Rider, the Monsters, the Batman, the Monkeys, and the Green Hornets. So that kind of got us into the world of television and motion picture industry. Well, this is a car was built for the 1989 Batman with Michael Keaton. Well, they're all kind of difficult in many different aspects because the designs go into turbines and gas, as well as the transmission of the contour of the design in the fins and the bat fins and what they're supposed to do and make them become a star. The actual chassis on this one was a Chevrolet, is what we say, and it was lengthened to be for the length and the width of the car, which is wider and longer than a normal, regular production car. The Back to the Future was filmed in Universal Studios, and this is a replica made by one of the young men here in Sweden, and he actually made this car from the photos and the film that he's seen, which makes it very interesting because there was 3 movies made of Back to the Future, and it was a movie, not a space movie, but it went from time to time. So the car would transfer from time to time with all the electronics that were incorporated in the car over at Universal with the prop department and the different technical department. How many cars have you built? Well, after building so many into the thousands, I finally quit counting after a few years, but we were able to what we call pioneer cars in the 50s that were Mercury's and shoebox Fords, then right on into the television and motion picture industry in the 50s and the 60s and the 70s, on into where we are today, what we call 20th century automobiles that are very high-powered muscle cars, a lot of electronics. Kan du berätta lite grann vad det är för bil du har här? Ja, det är en Dodge Charger, en 68 som vi har hållit på med nu i 1,5 år ungefär. Ja, vi kan börja med motor. Det är en 501 kubiktums motor på ungefär 700 hästkrafter som är byggd i Bjursås i Dalarna. Kompressormatad, så det är ganska härligt klipp i den. Närmare 1000 newtonmeter i vrid. Sen är hela bilen är väl specialgjord med fälgar som jag faktiskt varit över i USA och beställt. Så det är så brett och fett som det går att få. Det är en GM Futurliner. GM byggde 12 sådana här fordon på slutet av 30-talet för att åka runt i USA och visa upp ny teknologi som GM hade och framtidsvisioner och sånt. Så de byggdes enbart för det ändamålet. Den behöver en hel del omsorg. Vi räknar väl med 10 års arbete på den. Är det den enda i Europa eller? Ja, det är den enda utanför USA faktiskt. Så det är väldigt speciellt och väldigt kul. Ja, vi körde med Elmias Årets tema och det var ju Dukes of Hazzard. Den är i General Lee. Och sen har vi Lindas bil som är polisbilen. Så ni jagar varandra? Ja. Jag jagar honom. There'll be lots of action, lots of smoke, lots of
donuts and spinning and lots of action just in general with the cars and with the bike as well. Fantastiska, inte hur man blir så